God dag på er, kära tittare, kära följare. Hur är det med er? Jo, själv är det bara bra. Efter omständigheterna som ni säkert redan vet vid det här laget. Det var så att jag gjorde en video för, inte så länge sedan, men för ett tag sedan. Där jag gick ut med att mitt ex så kallade höll på. Hon befann sig i Trosa och försökte med det ena och det andra. Vilket inte ledde någonstans. Hon misslyckades totalt. Vilket jag egentligen här inuti begrepp redan direkt att den här människan har ingenstans här i Trosa och hämta överhuvudtaget. Inte en jävla chans. Men ni har fått den informationen. Och nu är det så här att jag tänkte bara göra en uppföljande grej om det här. Och berätta hur jag tog mig till det här. Och hur jag har mått om det här. Och hur jag just nu kommer gå tillväga. Och allt det där. Och nu innan jag kommer göra det så vill jag bara göra en sak klart för er som tittar. Att oavsett vad jag säger. Oavsett hur jag beter mig eller så här på min video. Så vill jag att ni har någonstans här uppe en förståelse för att. Vad den här människan har gjort mot mig. Utan grunder. Utan grundliga bevis eller överhuvudtaget. Försök att få in det här inne i era huvuden när ni är så snälla. Och inse nu att oavsett vad hon anklagar mig för. Eller vad hon antyder massa saker. Hon kan inte rättfärdiga det. Hon kan inte rättfärdiga någonting alls. För det är så att den här människan har inte gjort ett jäkla skit emot. Jag har varken sagt ett ljud om henne. Jag har inte gjort henne någonting. Det är hon som går till attack mot mig. Och det funkar så här i min hjärna. Att när någon går i attack mot mig utan anledning. Utan att jag har gjort någonting. Då triggar jag igång till 100 cylindrar. Så enkelt är det bara. Och då är det också så här att då kan inte jag hålla käften heller. Det måste ni överseende med. Ni som tittar nu. Jag kan inte hålla käften. Jag blir galen. När någon människa, det spelar ingen roll om det är en kvinna, tjej, man, vad det nu är. Det spelar ingen roll vad det är. Jag sitter bara här just nu och försvarar mig själv. Det är det jag gör. Så om det är någon bakom skärmen där nu som tittar som har någon tanke för sig att gå i attack mot mig. Gör inte det, för Guds skull. Gör inte det. Det är så att jag kan gå till en mildare grad bakom den här kameraskärmen jämfört med vad jag kan göra i verkligheten. Tro mig. Mer än så tänkte jag sitta och säga här nu. Jag är inte den där personen som jag var tidigare, som jag har pratat om för länge sedan i några videos. Det har bara lät mig ta skit. Jag är inte den personen längre. Gör man sig på mig, då är det konsekvenser som gäller, så det bara skriker om det. Och just nu var det här din konsekvens som det här handlar om. Att du lyckades inte. För du lyckas inte med någonting. För jag kan bara upplysa dig om en sak. De som är mina vänner, de som står mig närmast. De tror mer på mig än vad en skitsnackare varken säger eller gör. Det spelar ingen roll. Men så här är att så har det i åtanke nu. Det är så här funkar. När man ger sig på mig. Utan orsak. Utan att jag har gjort någon människa någonting. Då blir jag sån här. Behöver känna mig det. Och sen inget snack om det längre. För det är bara så här. Jag vill förtydliga det för er som tittar att. Det är liksom inte er jag går emot. Utan det är den här personen. Som gjorde det mot mig. Och få inte ens en tanke att störa dig på att jag gör sådana här videor. Så tycker du att det är störande. Då vill jag att du pausar och avslutar den här videon. Fortsätt inte att titta då. Det är så att, som jag sagt i många videos. Det jag lägger upp här på min YouTube-kanal. Bland annat vad som helst. Och jag lägger upp vad jag vill. Godkänner YouTube det? Ja, då gör de det. Och då spelar ingen roll vad ni som sitter och tittar tycker och tänker om det. Om ni tycker att det här det är inte bra att sitta och säga så här. Spelar ingen roll. För du vet, här är det YouTube som där gränserna. Tycker de att jag säger någonting som är fel.
Då märker ni det genom att den videon är borttagen. Finns den kvar? Du har gjort det godkänt det. Och så här är det. Jag gjorde den där videon dagen efter den här händelsen. Snarare vill säga torsdagen där. Jag gjorde den här senaste videon där jag berättade om vad som hände om allting den där torsdagen. När jag kom hem efter lunchen där. Som jag berättade i videon också. Det vill säga, hon fick mig att ta ledigt en och en halv dag. Hon fick mig att ta ledigt en och en halv dag. Hon fick mig att ta ledigt en och en halv dag. På grund av att den här människan inte kan låta mig vara i fred. För att jag har inte gjort henne någonting. Jag har låtit henne vara i fred. Jag har inte gjort henne någonting. Men istället så är det hon som jagar efter mig. Och vill få mig och hamna i dåliga dagar. Why? Vad är ditt syfte med det liksom? Vad är ditt ärliga syfte med att få mig och må så här jävla dåligt? Men nu ska jag tala om en sak. Jag har mått så här dåligt. Att för det första, att jag inte kunde jobba på en och en halv dag. För det här tog på mitt psyke rejält. Det har ingenting med att göra att jag är klen eller någonting annat. Utan det har med att göra med att jag har dessutom psykisk ohälsa. Av många andra orsaker. Jag mår inte bra psykiskt. Och min aggressionsproblem, det ska vi inte snacka om. Och det är någonting jag inte kan rå för. Blir jag behandlad på fel sätt? Som just nu till exempel. Då blir jag så här. Då blir jag så här. För tack vare dig. Så blir jag både så här. Jag kan lätt bli otrevlig mot folk. Jag gömmer mig undan. Jag vill inte ha med någon att göra när jag mår så här dåligt. Jag vill inte att folk ska tycka synd om mig. Jag undviker den här frågan, hur mår du? Och det var så här att jag fick till och med supa mig full den där fredagen samma vecka. För att glömma bort alltihopa. Och tro mig, det hjälpte. Jag kommer inte ihåg någonting efter det där. Jag kommer inte ens ihåg att jag befann det i tros eller någonting sånt här. Först nu när jag gjorde den här videon offentlig då började minnet komma tillbaka. Men fortfarande. Till en viss del mår jag fortfarande dåligt, ja. Det gör jag. Men kan man klandra mig? Nej, det kan man inte. Och nu är det så här, syftet med den här videon är att den här människan vet innerst inte vad hon håller på med för det första. Det är någon psykbryt hon har där uppe. Den jävla psykbryt hon har. Som försöker ge sig på mig. Utan grundliga skäl. Utan några definitivt anledningar alls. Som hon har fått för sig här inne. Att jag snackar skit med och hittar på massa saker. Och dessutom, mina källor säger det och det och det. Ja, vilka källor? Du har inga källor. Till skillnad från mig så har jag källor. Till skillnad från dig så har jag källor. Det var så jag skulle säga. Till skillnad från dig så har jag källor överallt. Bara du säger mitt namn en gång så får jag reda på det. För det är så att folk bryr mig mer om mig än vad de någonsin kommer göra om dig. Det är någonting du ska ha klart för dig. För jag är mer trogen människa än vad du någonsin kommer att bli. Och tro mig, jag vet allting vad du säger. Om inte så får jag reda på det. Så kvickt. Men nu är det så här också att jag har sagt till de som även var med där att göra. Mattias och den andra.
att jag vill inte ha någon mer information om det här för att just med tanke på att jag har psykisk ohälsa ska jag lätt hamna tillbaka till det här svarta hålet och grotta ner mig och göra vad nu allt möjligtvis som jag är kapabel till. Av den anledningen så har jag sagt att säg den här människan mer nu. Informera mig inte om det, har jag sagt. Utan jag litar mer på att ni ber henne fara åt. Exakt. Jag tänker inte säga det andra ordet, men fara åt. Resten får ni tänka själva vad jag menar. Och egentligen har jag vädjat till de här personerna och blockat den här personen också. Inte ha med henne att göra. Och det vädjar jag till dig som tittar på den här videon också, som vet vem det är. Blocka den här människan. För att ha med den här människan må göra med överhuvudtaget, det är att sätta sin bil och köra rakt ner i väggen. Det är som att begå självmord. För det är så här, jag ska tala om en sak. Mitt ex har förmåga att dra på sig en jävla mask. I början kan man bete sig som vilken jävla vanlig tjej, människa som helst. Jag ska hålla på, glida. Fjollas och fjampas och låtsas som att man inte är sitt sanna jag. Men vänta bara, sen när man väl kommer in på det. Det är då du inser att allting har bara varit en jävla lek. Det är så här nu att hon har sagt till min närmaste polare att jag inte borde ha ett förhållande eller flickvän överhuvudtaget för att jag är en player. Till exempel. Då är det lite så här att vem är det som inte ska ha ett förhållande om pojkvän? Jo, du. För att du är psykiskt störd i huvudet som får för dig att du är gravid. Du säger vad fan som helst. Du säger exakt vad fan som helst. Och tro mig, en läkare kan inte säga att en tjejkvinna kan bli, inte kan få barn om inte det är så. Men uppenbarligen så är det svårt för dig att få in det i din hjärna. Uppenbarligen. Och jag är fullt medveten också om att du tittar på de videorna jag gör också. Du vet det. Och jag vet också att du kommer inte ge dig. Du kommer inte ge dig. Men fortfarande, vad har du att vinna på det här? Vad har du att vinna på det här? Men att du kommer ställa till ett rent jävla helvete för dig. För att jag har hundratals personer som står bakom mig. Som inte du har en jävla aning om. Jag har en jävla massa som står bakom mig. Det ska du ha klart för dig. Och det är inte någon av de personerna som kommer få för sig. Att hoppa in i ditt ledband. Det ska du ha klart för dig. Inse att du är en självmänniska. Och det är på grund av att du har orsakat dig själv. För att du får en psykisk jävla störning här uppe. Hitta på jävla massa skitsnack. Försök ställa till rent helvete för mig. Good luck. Det kommer du inte göra. Och du, det är också så här att den här personen är så jävla kaxig bakom skärmen. Jag säger det. Du skulle inte vara lika kaxig om du träffade mig face to face. Det skulle jag slå om. Inte för att jag skulle göra det ett jävla skit. Det skulle jag inte göra. Men du skulle inte vara så här uppkäftig. Den enda gången du är uppkäftig, det är alltid bakom skärmen. Jag känner dig. Du var likadant när du var tillsammans med mig. Du kunde vara uppkäftig och otrevlig på skärmen mot folk. Men det där från face to face, då vågar du inte ens argumentera någonting. Så. Istället för att tro att du är någonting bakom din mobil eller vad fan det nu är. Har du problem med någon? Det vill säga mig. Kom tillbaka hit och ta det face to face då.
Istället för att sitta bakom den här jävla skärmen och tro att det är någonting. Och bara så fort jag lägger upp en video eller vad fan som helst. Gör du något fet jävla inlägg om mig på Facebook eller någon annanstans. För oavsett vad du sitter och gör på dina sociala medier. Bakom din förbannade jävla mobiljävel. Du kommer inte komma någonstans med det. Du kommer inte komma någonstans. Utan du gör det bara för att elda mer kol i brasan. Du tigger verkligen om att jag ska göra något. Vilket jag inte kommer göra. Det spelar ingen roll hur mycket du håller på. Jag kommer inte göra ett jävla skit. Det längsta jag kan göra det är att fan och skälla ut dig för noterna. Och tro mig, när jag skäller ut folk, då blir de fan livrädda. Det har folk fått bevisat för sig. För jag har skällt ut många människor. Som har gjort mig och tro mig. De har sagt efteråt att dig kommer inte jag vilja träffa någon mer. Believe me. Oavsett, tack för den här. Och nu säger jag min ärliga åsikt. Vidriga människan! Tack för henne. Så jag som sagt. Från jobbet en och en halv dag. Vilket jag hatar allra mest. Jag hatar att vara från jobbet. I alla fall när det gäller sådana här saker. En annan sak om jag måste vara ledig från jobbet för att kanske hjälpa mina föräldrar eller någonting annat. Det kan jag ta. Men att jag ska vara hemma från jobbet. På grund av att det är en person. Inte kan låta mig vara i fred. Och som är psykiskt störd dessutom. Och borde läggas in. Vilket de borde. De borde fan spärras in. Får de fan en fara för samhället. Om det är fan en fara för samhället så det bara skriker om det. Och det är inte bara skitsnack utan det är real fakta. Fråga mig. Jag kan lägga bevisen på bordet. Till skillnad från den vidare människan som tror att hon är någonting. Men som sagt, tack vare henne så kunde inte jag jobba i en och en halv dag. Jag var tvungen att dricka mig full för 2 dagar för att glömma bort det här. Och men fortfarande så sitter det lite kvar i huvudet på mig. Men den veckan som jag gjorde den senaste videon, det var absolut den värsta veckan. Men det är psykiskt jävla tillstånd att hålla på så här. En människa som håller på så här som hon gör. Det är fan psykiskt jävla beteende. Grovt psykiskt störd. Det är fan med det rätta ordet alltså. Men fortfarande. Som sagt, det är så här att tack vare henne så återigen fick jag vara ledig en och en halv dag. Jag spärrade in mig i min lägenhet, vilket jag alltid gör när någonting händer mig. För jag är bara en man med känslor. Men tack för dig också. Så jag är betydligt mycket starkare nu. På alla sätt och vis. Det ska du ha reloge för, verkligen. Du har verkligen gjort mig mycket starkare. Du gör. Så att du inte kan göra ett jävla skit mot mig längre. Tack för ditt jävla psykiska beteende. Och det du håller på med. För du tror hela tiden att du ska lyckas förstöra för mig. Men i själva verket är det dig själv du förstör för. Patetiskt. Det är så äckligt patetiskt. Men i alla fall, jag vet, jag det är också den anledningen till att jag
inte har lyckats glömma det helt och hållet. Att jag fortfarande mår så här halvsamma 50. Att jag fortfarande mår lika dåligt igen. Det är för att jag vet också att hon inte kommer sluta. Fredrik sa så här att tigger inte den här människan något annat, då kan ni försöka fatta själva det hon tigger om. Utan att jag ska behöva säga ordet. För jag tänker inte säga ordet. För någon jävla värdighet har jag kvar. Jag är i alla fall mycket mognare än vad den här personen är. Det är skillnad från henne så är jag betydligt mycket mer bakom flötet än vad hon har. Men jag tänkte bara att den här videon skulle bli lite uppdatering sådär om vad som har hänt och allt det där. Och som jag sa, stör du dig på att jag gör såna här videos, lämna bara. Ta inte ens tid att droppa kommentarer om det. För visst, varsågod, du vill ju göra det, men det kommer ändå tas bort antingen av mig eller YouTube själv. Så det spelar ingen roll. Gör det inte. Och jag vet att dig som jag pratar om, jag vet att du tittar på det här, så att jag ber dig bara lägg ner med en gång. För du kommer inte komma någonstans med det här. Och du kan skriva dina jävla inlägg på Facebook eller vad fan det nu är någonstans. Och du kan tro att du har mer folk bakom dig än vad jag har. Du kan säga nej. Det har du inte. Det har du inte. Oavsett hur mycket folk du har bakom dig så har de ingenting att komma med överhuvudtaget. Du kommer inte vinna över mig. Försök att fatta det. Ingen har lyckats vinna över mig. Absolut ingen. Och då betyder det att du inte kan göra det heller. Så jag föreslår att du ger upp. Lev ditt jävla liv och sluta hålla på så här. Lämna mig i fred. Om inte andra har sagt det till, vilket, för det spelar ingen roll heller. Oavsett vad man säger till det så går det fan inte in på det. Det spelar för fan ingen roll. Säger man ju upp så får ju du för att man säger fortsätt gärna. Ja visst. Fortsätt bara. Jag kanske kommer göra någonting nu. Jag väntar bara till rätt läge att slå tillbaka. Och då menar jag inte ordagrant. För då menar jag att jag kommer ställa till ett rent jävla helvete för dig. Betydligt mycket värre än vad du försöker göra mot mig. Och det, mina kära vänner, det kallas för självförsvar. Skriv upp det. Det är rent självförsvar. För det som jag har gjort klart för er allihopa, oavsett er som väljer att stanna här och backar upp med allt det där. Ta inte åt det nu. Men det är så att man ger sig inte på mig ostraffat, det är inte så. Det spelar ingen roll vad man säger till mig. Det hjälper inte att se åt mig att jag ska sopa under mattan heller. För det kommer jag fan inte göra. Jag väntar bara till rätt läge och slå tillbaka med tusentals volt ännu mer. Så du kan bara tro att du kan få för att jag skiter i det här. But just wait. You're gonna pay for this. Betydligt mycket värre. Betydligt mycket värre. För det är så här, ingen människa ger sig på mig ostraffat. Det spelar ingen roll vad andra människor säger. Man ger sig inte på mig ostraffat. Återigen. Fortsätt hålla på du. Gör vad fan du vill. Men, jag kommer slå tillbaka lika mycket hårdare. Och då kommer du få inse hur jävla roligt det här har varit.
Och jag menar, när jag menar med att slå tillbaka, då kommer jag slå tillbaka lagligt. Inte som den här vidriga människan håller på med. Nej, nej, nej. Absolut inte. Men som sagt, får inte för någonting. Och ni är varmt välkomna att skriva kärlekskommentarer och sådana här saker om att ni stöder mig och sånt där. Men fortfarande, stör inte på att jag gör sådana här videos och stör inte på att jag säger vad jag säger och vad jag tycker. För det är så att i det här landet har man rätt till sin åsikt och man har rätt till att tycka och tänka vad man vill. Och se de här videorna som är självförsvar, oavsett vad jag säger. Spelar ingen roll. Och godkänner YouTube den här YouTube-klippet. Då är det bra så. Då har inte jag gjort något fel i den här videon. Så är det bara. Men tycker du att det var en bra video och du stödjer mig och du är en av dem på min, att du är en av dem som är på min sida, så visa det genom en form av tumme upp eller droppa gärna en kommentar nedanför. Så i alla fall en snäll sådan.